Tjugoåtta, 42. Hur mycket är 50% av 140? Så vi. Det finns två. 50% är hälften. Så kan vi räkna direkt så på det sättet. Så har vi 50% av 140 kronor är samma sak så att det här 140 dividerar med 2. Så har vi 70 kronor. Men om ni förstår inte vad jag gjorde nu så har vi 50%. Nej, förlåt. 100% motsvarar 140 så kronor och 50%, det betyder vi dividerar det med 2, vi dividerar med 2, så det motsvarar 70 kronor. Det är också okej. Okay. Men om ni följer den här triangeln som jag har här, är en annan och jag har en annan där. Om ni följer den, alltså hela är 140. Vi skulle räkna delen ju. Så delen är lika med hela. Hela är 140. Och 50 är, 50% är 50 av hundradelar. Så 50% är 50 av hundradelar eller en halv. Om vi förkortar det med 50, 50, så får vi också 140 dividerat med 2. Så har vi 70 kronor. Det är olika sätt att beräkna. Vi tittar på B. Vad har vi där? 25% av 200. Som ni märkte, 25% är en fjärdedel. Så antingen ni dividerar det med 4 direkt, så får vi 50 kronor. Vill ni ha något annat så har vi 100% motsvarar 200 kronor. Och 25%, det vill säga vi dividerar det med 4, vi dividerar med 4, så får vi 50 kronor. Eller det andra sättet som jag sa, delen är lika med hela, det är 200 multiplicerat med 25 hundradelar eller en fjärdedel, så får vi också 50 kronor. Det är olika sätt att göra. Ska vi titta på C? Vad säger C? Det är 2% av 800 kronor. Ett sätt är att ni får 100% motsvarar 800 kronor. Och då har vi 1%. Den dividerar vi med 100. Dividerar vi med 100. Eller kanske med 50 till och med. Det kunde vi göra med 50, dividera med 50. Så har vi 8 kronor. 2% måste vara 8 kronor. Multiplicera med 2 så får vi 16. Multiplicera det, inte, det ser ut som minus kronor. Ett annat sätt är att vi har, vi ska leta efter delen. Är lika med hela är 800. Multiplicerar med 2 av 100. Så har vi 1600. Dividerar med 100. Den blir 1. Så har vi bara 16 kronor. D. Bara, vad säger vi? 6% av 2000. 6% av 2000 kronor. Då har vi 100% fortfarande motsvarar 2000. 1% motsvarar, om vi dividerar båda, 100 där, 100 där, så har vi 20 kronor.
6% måste vara 20 kronor multiplicerat med 6 och får vi 120 kronor. Finns ett annat sätt att göra. Då har vi delen igen då, som jag har här. Är lika med hela är 2000. Multiplicerar med 6% är 6 hundradelar. Det är det. Så är det 12000. Kan jag räkna så på det sättet. Dividerar med 100. Den blir 1, så är det 120 kronor. Exakt samma som vi har fått där uppe.